Det här är alltså en av barerna. Det här är receptionen. Nu ska vi gå upp till där vi bor. Check this out. Himla roligt, men det tar en stund. Restaurang. Nu ska vi se. Hiss. Nu kör vi. 3:an. Här, då är vi snart framme. Det är kanon. Ska vi se här. Man kunde ju ta trapporna också, men jag tänkte för filmens skull. 3 trappor. Oj, check this out. Wow. Ja, det är... Nu är man ju halvt hemma. Cool. Oj, en liten ramp. Shit. Går man vidare här. Här är det då, ska vara vårt poolområde här uppe. Ska vi se. Snart är vi hemma. Det var tur vi slapp bära väskorna med oss, kan jag säga. Herrejösses. En liten ramp till här. Minimarket. Juvelbutik. Inget för sussi. Snackbar. Ska vi se här. Det gäller att hitta här. Efter en mellis. Sådär ja. Om man ännu högre upp. Var fan bor vi? Här är nummer överallt. Där uppe tror jag. Ja. 4 vändor om dagen så här så har man ju gått ner i vikt. 522. Och så upp en backe. Ja. Här ska det nog vara. Hola. Ser ut som här. Där har vi frugan. Du, nu är man hemma. And this is the view. Havet längst bort. Stan där, lite sol. Men skönt. King.